Här är lucka 22. Ska jag titta på det? Vi ska titta på det. Okej. Jag bara kan musiken störa mig. Kanske vi kan vänta med lucka 22. Okej, vi tar lucka 22. Det här är Karisrevyns adventskalender. Ja, alltså det är den 22 och världen gick under igår. Eller så gick inte, lalalalala!